väl kommer till mig. Ja, ja, då har jag hittat lite bra saker här. Då ska jag ta på oss det. Jaha. Ja, då är det vi har igen saker nu så. Just det. Tre doktorbombilar. Då fixar vi lite. En tre. Kan det bli bra? Tycker jag i alla fall. Och jag har en sten. Gäller sten så är det bra. Eller vad vi gör. Nu har vi lite kullersten här först. Får lite sten. Börja med. Och en ugn kanske är också ganska bra. I sitt fack. Jättebra är det. Gerard! Jag har alltid sängen att springa in. Ja, ja, det här var ingen match. Den där branden. Den spriddes inte. Skunkar lite. Gud, nej! Tusen då, det var skit. Och med den kommer jag. Ja, det kommer jag. Dit kommer inte tusan! Ja, ja. Åh, oh, my fellas. Åh, oh, det här var jättebra. En ny bröd! Åh, oh, my... 25 bröd! Jag bytte vem är bäst, hörru? Det var jag, hade jag. Shit, vad bra bröd. Nej. Jag behöver fixa lite skit nu. Ja, det är jag menar. Ja, det behöver du, ja. Ja, det behöver jag verkligen. Du samlar lite bara skit på mig. Ja, 24 år. Smärken kan man aldrig få slut på. Det är så jävla bra. Varför samlar du inte på mig? Jag behöver ha lite mer trä. Varför tar jag inga trä för? Nej, jag har inte trä. Jag har inte trä. Jag har bara... Thank you.
Det fick så bra saker.
Hmm.